Och då säger jag, i tisdags åkte vi till Drottningholm. Eller hur? Det bästa med att arbeta med vuxna är ju att de är så positiva, de flesta. De är glada, positiva, vetgiriga. De vill verkligen lära sig. Det är jätteroligt. Det är ju superkul att de får chansen att uppfylla sina önskningar och mål i livet. Ofta är det ju en ny start för många att komma hit. Vi verkligen bidrar till ett bra samhälle. Att kunna få människor tillbaka in i arbetslivet, att kunna integrera dem i samhället och också att samhället utvecklas med kompetensutveckling. Det tycker jag känns, det gör jag mig otroligt stolt faktiskt. För mig är hållbart ledarskap ett sätt att samarbeta, att arbeta i ett team. Att stötta sina medarbetare, vara involverad i verksamheten, förstå vad medarbetarna gör. En chef ska ha förtroende för sin personal och förstå att de kan det de gör och lita på det. Jag tror verkligen att hållbart ledarskap handlar mycket om att rätt person på rätt plats. Att få människor att trivas med sitt uppdrag, att kunna utvecklas med sitt uppdrag. Jag tror att det handlar väldigt mycket om självinsikt. Vem är jag och vem vill jag vara? Och att kunna jobba med den utvecklingsresan för respektive person. Viktigt för mig när det gäller hållbart ledarskap är bra förutsättningar. Bra rutiner, bra strukturer och att man tänker framåt. Att det liksom finns någon slags effektivisering. Jag tycker vi har ett bra ledarskap här. Vi jobbar mycket med ledarutbildning. Men jag tror man får aldrig luta sig tillbaka och vara nöjd och vara klar. Utan det handlar hela tiden om att utvecklas. För utvecklas vi inte, då tror jag att vi har en långsam avveckling. Allting behöver och kan bli lite bättre. Och det är det som är så roligt med ledarskap också. Det bästa med att jobba på Academedia, det är den här närheten som finns till nästan alla medarbetare faktiskt. Jag kan ringa till vem som helst på HR, i ett systerbolag som Movant, be om hjälp och jag får det direkt. Så det känns som ett väldigt stöttande och varmt bolag. För mig är medarbetarskap förståelse och alla kommer från olika bakgrund, vi har olika utbildningar och det är ganska kul att det är så för att vi har så mycket olika förutsättningar att jobba med då. Så jag har ju sett det här senaste året hur vi har underskattat oss själva och medarbetarna. Vi har ju tagit stormsteg i digitaliseringen, i hur vi har kunnat bygga samhörighet mellan orter och regioner. Så jag känner att det här måste vi ta tillvara och fortsätta den här utvecklingen. Jag tycker Academedia är väldigt bra på att förstå att vi är en organisation av människor för människor. Det är våra medarbetare som bygger det här bolaget. Det finns liksom ingenting annat. Och det tycker jag vi är bra på. Men det får man heller aldrig sluta som tänka på. För det är det viktigaste att verkligen ha med sig hela tiden.